See the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 6-4-4. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money, then save up. 10 to 80, my save ones. Take to the top on the base one. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not a human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Drawing number 7, he's bored though. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Ta inte på järnet bara så att du inte bränner dig. Oj, gud, gud. Är det bra? Ja. Snyggt, då får vi lägga in nästa då. Jag har inte gjort den klar där. Nice. Bra. Vad gör du nu, August? Äter. Vad är det för något du äter då? Toast. Okej. Smakar det gott? Ja. Det gör vi toasten på i askan. Pappa? Ja? De här var så goda, så jag tror att jag vill ha en till. Du kan få halva min om du vill. Nej, det kan du glömma. Jag vill ha en stor egen. Du kan få min då. Nej. Jag kan vänta. Okej. Okay. Där är den. Jag behöver en stick. Sikta bra faktiskt. Ja, men det är nekrosen om du har tänkt på. Ja.
ser du. Så att han inte får botten då. Ja, det är sant. En abborrace här. Hur känns det? Det känns bra. Nu ska vi släppa in den. Får du det? Så. Titta där. Såg du? Ja. Den är borta. Nu gick den här med. Snyggt. Oh! En mega ål alltså. Titta. Dra upp den. Ja, jag måste släppa den tillbaka. Så filma försiktigt. Den är väldigt slämmig. Alltså den är enorm. Alltså det här är det största ål jag har fan någonsin sett. Titta hur den sitter. Ser du det? Oj. Ser du den, August? Alltså det är helt sjukt. Ja, den är väldigt slämmig. Jag måste släppa den för de är skyddade. De är väldigt slämmiga. Oj. Alltså den är helt sjukt stor alltså. Oh. Ah. Nu gick den. Där är den. Har stängt dem. Jättekul. Bra. Ruben, vad gör du? Sitter där vid elden. Vi fångar en ål, ja. Hur lång var den? Och typ, den var nästan en meter, tror jag. Faktiskt. I'ma wake up in the air. I never been too late. I'ma
I'ma get rich on pain. Slap me, I leave my stain. Bad little bitty keep rain. Storm my wrist on rain. Ran up out the bank like it's a robbery. Take care of my mommy, I know she proud of me. Yeah.